Hej, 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 hello! Random, hi, random, helt random. Vi vet inte vad vi ska göra, random. Helt sådär random. Jag tänkte gå och skotta lite hos grannen sådär helt random. Och det snör också lite helt random. Helt random alltså, jätterandom. Och blåst mycket, alltså typ storm. Ja, det ska bli jättemycket snö. Imorgon är det klass 2 varning och jag är lite orolig. Men det är inte jag sådär helt random. Jag tycker det är lite läskigt för lamporna blinkar både här ute och inne hos oss. Antagligen för att det kommer bli typ såhär storm. Strömavbrott. Ja. Man vet vad jag är orolig för. Nej. Skottningen, titta så mycket snö. Och jag såg skotta igår. Jag vill inte. Gick in och lämna påsarna. Ja, nu får man ut och skotta då. Ja. Mamma, jag kan inte. Då får jag göra. Nej, det kan inte jag. Får jag göra? Nej, jag är stark. Nej, men du kan inte göra sådär. Får jag visa hur man gör? Du är helt en fridfull för det första. Fast jag älskar snö. Jag kan inte ljuga. Jag älskar snö. Okej, får jag testa då? Får jag göra lite? Ta bort det värsta först. Okej. Vi ska kolla hur djupt det är här. Här på sommaren gungar små barn och har det väldigt kul. Kan man ens gå här nu utan att dö typ? Okej, det är inte så fruktansvärt djupt ändå, men he. Ja. Det är inte så farligt. Det är snö, typ inte någonting. Typ så här små flingor bara. Men det är ändå typ så här storm för att det som ligger redan på marken blåser typ upp. Och det blir typ en orkan av snö. Så man får liksom skitvassa snö. Snökristaller i ögat. När jag gick hem idag från skolan fick jag en svinvass kristall typ rakt på ögat. Det var skitont. Jag bara, jag kunde inte se någonting. Och jag var liten brukade alltid leka så här. Jag kan få snön och liksom blåsa upp. Jag trodde jag hade typ iskrafter. Jag var jättetöntig. Hur går det? Det är ont i kroppen. Kan jag få testa nu då? Åh nej, nu kom det någon. Jag ser en lärare från skolan. Åh, fint, kom, jag dör. Jag dör. Hej, oh, mamma mia. Jag kan inte fatta att imorgon ska det vara så här väder fast med faktiskt mycket snöfall. Alltså, blåssnön som är på träden blås jag av. Det var så sjukt mycket snö på träden igår morse. Nej, ikväll. Ja, i morse, igår. Imorgon om menar jag. Men alltså, nu är hej borta för hej blåser vansinnigt mycket. Men jag tycker det är tråkigt för jag älskar när det kommer snö på träden. Det är så fint. Får jag testa nu då? Tack! Pro! Okej, tack för att jag dör. Men va? Och lyfta upp han, skjuts upp han lite. Inte vill han fullare utan... Jag kan inte ta. Hur ska du lösa det där nu? Ah, min höft. Visa hur man gör nu. Nej. Och sen får du ta nästa. Här. Nu visar jag. Ja, jättekul. Nu har du redan fyllt den. Det var ju fett hon är. Vad demonstrera? Ja. Kikar uppåt. Ja. Då tar han inte mer snö. Så när du kommer hit bort nu. Vi kan uppåt när jag kör soffan. Men vad är det jag gjorde? Men det kom ju ändå in. Nej, det gjorde
Men han gjorde ju så. Jag kan demonstrera att jag gjorde så. Nu ska du få se hur jag gjorde. Yes. Jag lovar att jag gjorde så där. Okej. Den behövde tippa. Märkte du inte hur jag gjorde? Nej. Då visar jag en gång till då. Kul ending. Nej, inte det är kul. Tror du jag går hit och gör det för det är kul? Nej. Det här är det enda jobbet som finns med snön och typ alla olyckor. Annars är snön det bästa som finns. Och typ att det är kallt. Men om man bara klär sig bra så är det fett kul. Jaha, du liksom skjutsar bort det. Yes. Kvittar till. Men nu har jag redan fyllt här. Nej, ska du inte? Här behöver du inte ta någonting. Men det var ju det som var jobbiga, jag råkade bara. Alltså, look at this. Åh, oh, mamma mia! Jag tror jag dör. Det där var mina krafter, vet du. Okej, jag kände att jag filmade så bra nu. Så, får se imorgon när vi kommer tillbaka så mycket det snöar. Ja. Den här också. Jag vet att jag filmar skit nu, men jag kan inte se hur jag gör. Vi hjälpte var. Snö är fett tungt alltså. Ja, ta ända från där. Ja. Alltså hur det kommer så här mycket, det var igår kväll när vi var här var det typ ingenting. Jag måste ju ha snö skitmycket i natt när jag låg och sov. Och jag har typ snö precis hela dagen. Men det här har inte varit så mycket tycker jag. Det har varit så här små, mindre. Dugg fast i snö. Jag vet inte vad det heter, jag har glömt bort ordet. Jag borde skotta, inte kul. Sofa. Okej, jag var tvungen att gå in och värma mig så jag höll på att frysa ihjäl. Den här är Torsten. Och så här är Nissan, som vanligt. Ni har ju sett Nissan och Torsten jättemånga gånger. Jag måste ta mina överdragsbyxor för när man kommer in och blir det fett varmt. Och vi hade tänkt när vi har skottat ska vi stanna här lite. För vi brukar gilla att vara med Torsten och Nissan och bara vara här typ. Jag borde egentligen ha min jacka också. Man fryser ute och man fryser inte inne. Förutom om det är skitkallt inne. Okej, nu är det en massa flummen bryr sig. Tydligen finns det något så här roligt spel där nere. Som Jules har hittat, jag vet inte allt vad det är. Men jag ska inte gå och kolla på det, för varför inte? Det kan kanske är jätteroligt. Måste bara kolla kattlådorna. Alltså var lite att Jules tömde dem igår. Några rappa kalliga spel. Jag vet inte alls vad det är ens, men vad letar jag efter känner jag? Vad är ett rappa kalliga spel? Okej, jag har ingen aning om vad jag letar efter det. Okej, det här var ju misslyckat. Alltså på riktigt, han ska typ livet ur mig hela tiden. Jag orkar inte. Han springer upp som en galen typ. Man bara lägger av. Han vill så, han vill bara ha mat. Men vet du Torsten? Du ska få mat. Snälla ät det här medans. Åh. Nu tycker jag att vi har gjort tillräckligt fint. Vi har skottat här och där. Okej, jag har inte gjort jättemycket, men Jules har typ gjort nästan allt. Jag är på riktigt kräkfärdig. Jag menar allvar, det är kräkfärdig. Ja, det är inte så lätt när man är svag. Alltså, nu måste jag få klaga. Jag tycker inte det har någonting att göra med om man är svag. Det är hur lätt är man har muskler? Jobbigt. Ja, men hur lätt är man har muskler, vet du? Nu går vi in i värmen. Ja, den som säger att snö är lätt
har inte prövat att skyffla typ 40 skyfflar fulla. Snö är tungt. Oh. Alltså jag rår inte för att tänka när jag är ute och gör såna saker som anses vara snällt till andra. Det gagnar egentligen inte mig personligen förutom att jag känner mig snäll. För sällan får man ens ett tack. Och att jag är snäll med alla överallt, liksom hit och dit, höger, vänster, det förbättrar inte min levnadssituation vad gäller ekonomi, boende, hälsa, miljöfrågor, allting, bla bla bla. Nej, så jag förstår folk som är bittra och elaka till höger och vänster, för att de har väl insett att det är ingen idé. Men jag vet inte. Alla har alltid sagt att jag är en sån som alltid blir överkörd och klampad på. Jag tror jag börjar fatta vad de menar. Men det är bra motion, så man får se det positiva i det hela. Okej, kissekatten har fått mat. Det var ju bra. Issa gick på toan för hon fick mens. Nåja. Det är sånt som händer när man tiner, man skottar. Vad ska jag göra med den väntar då? Jag kan ju inte som bara sitta och rabbla en massa klagomål till er tittare liksom. För då blir ni inte så muntra här inne i sinnet. Jag tycker att alla som ska vara på den här kanalen ska vara jätteglada. Så jag kanske borde... Ja, titta. Han har ju tändstickor. Jag vet, sådana ASMR är ju väldigt populärt. Det ska väl vara någon sån här med ljud och grejs i mål så man ska känna sig tillfreds. Jag vill känna mig tillfreds. Så får se om det funkar. Han har väl ingen brandvarnare här eller något. Fail. Ah. Alltså fett cool. Åh, fy, det stinker. Okej, så ASMR är doft också, eller vadå? Solstickan. För dig med eldfingrarna. Det är fett bra tajmat med klockan. Ah, jag vågar inte. Det stinker. Jag vill hem. Är ni beredda nu då? Titta, titta, titta. Fuero, fuero! Es fuero! Very hot! Alltså jag kan inte ens vara allvarlig när jag ska göra ASMR. Kan jag någonsin vara allvarlig? Och för ta en ny tändsticka för? Vad tjänar det till? Det kommer bara brinna upp ändå. Brandkåren. Är ni beredda nu? Är ni beredda? Titta, är ni beredda? Ser ni? Fantastiskt, jag skapar eld! Fatta vad jag kan! Santa Lucia! Det blåser inte gott. Jag menar, när man blåser ut dem luktar det inte gott. Alltså jag blir så här drogad av all rök, sorry. Nej men vad tar jag en till för? Tänk att den här lilla grejen som lyser här kan förstöra hus, kan förstöra människor, bevis i brottmål och skogar kan försvinna och... Alltså, det är fett farligt. Hej och välkomna till dagens lektion i eldrätt. Är ni små barn och ser ut som han på paketet här, då får ni absolut inte ta fram en sån här pinne och tända den. Vet ni inte hur man gör? Då ska jag demonstrera det nu så att inte ni gör det. Så gör man. Men så får man absolut inte göra. Och nu kommer ni säkert att kräva för barn. De lyssnar inte på vad man säger utan de ser på vad man gör. Jag skulle ju inte vara bra på sexualkunskap i skolan. Det skulle sluta med att jag skulle stå där fram och demonstrera hur man faktiskt inte ska göra. Nej men nu tar jag en till. Va? Nu har jag hamnat i ett sånt flow, ni vet, som man hamnar i när ens dotter är på toan och har fått mens. Att jag skulle finnas i denna mörka värld. Tack och lov att solstickan finns och kan lindra mina plågor i vinterns mörker. Det var en bra reklamfilm. Jag kan sitta där och leka hela dagen. Sen kommer han hem som äger huset och ser alla tändstickor där borta. Då funderar han nog. Och svär ett och annat ord. När han ska tända sin brasa. Men vad tycker ni då? Har ni bränt några tändstickor?
Om inte tycker jag ni kan pröva, för ASMR det är som strange shit som de säger. För mig så är liksom ASMR typ som att sjunga i duschen. Alltså det är fett strange, men jag älskar att sjunga i duschen. Det blir som resonans och man, eftersom man har vatten för öronen så hör man ju egentligen inte hur illa man faktiskt låter. So I got my boots on with the right amount of leather and I'm doing me up with a black color liner and I'm working my strut. Nu har jag fastnat i den låten, nu har jag fastnat i den låten, nu har jag fastnat i den låten, banka nytt liv i plåten. Is i duschen, då är det väldigt högt. Ibland brukar man måste ha funderat, håller hon på att drunkna eller dö? Har hon halkat på tvålen? För det låter skitmycket när hon duschar. Det bankar och det dundrar och det skramlar för att hon leker ju i duschen. Nej men allvarligt, kan jag inte sjunga vackert? Jag borde gå sångskola. Alltså jag skulle vilja gå så sångpedagogik, pedagogisk skola liksom. Lära mig att behärska min röst. För så ofta som jag får skrika för att göra mig hörd så borde jag faktiskt kunna skrika så att folk hör. Nu blir det här en massa julsflum och det är inte kul för er inte och inte kul för mig. Eller jo, lite kul för mig. Men jag kanske borde pausa det här nu liksom tills Issy kommer helt blödande ifrån toastolen. Bara en till. Kan man göra en dubbel, en trippel eller en kvadrupel? Nu ska jag bränna ner hela kåken. För då går 34 i himlen in. Nu ska hela rasket rivas, nu ska hela rasket bort. Så jag tar farväl och stora tårar rullar på min kind. Nu är det slut på gamla tider, nu går 34 i himlen in. För jag kan inte få upp min kokosnöt. Alla sätt jag provat har varit fel. Nej men alltså seriöst, jag är ju värre än Issy på det här. Alltså jag borde inte finnas på den här YouTube-kanalen. Jag drar ner den i träsket. Nu pausar vi här. Katten gillar opera. Är det Sicily vi bråk om det? Är det bra? Jag kan inte texten, men det låter fint i alla fall i mitt huvud. Björnes magasin är till för stora och små, små kissar som sitter nu där. Skitunge, korv, dörr, bajs. Förlåt, men jag får lite aggressionsproblem ibland. Skojar du eller? Okej, vi har i alla fall varit fett duktiga nu. Nu är det fint, men det har redan börjat komma ny snö. Nu. Helt random säger vi hej då. Hej då. Helt random skottfrog. Hej då. Random sådär. Helt random. Hej då. Hej då random. Så hoppas för att ni gillar videon och random. Och ni gillar helt random. Exakt, helt random. Och sjung inte opera för katter helt random. Nej, hon går inte på toan och får mens helt random. Men det hände. I know, jag sa det. Sa du? Ja. Men nu sa du det. Men det är skitkonstigt. Jag förstår, jag är typ rädd. Helt random. Ja. Din mens är helt random. Det borde inte vara så faktiskt. Helt random mens på en helt random tjej. Så är helt random. Det här är ett helt random träd. Okej, nej. En helt random spark. Helt random. Nej, då random. Helt random har plogen varit här. Men på riktigt, hur kommer vi komma ut ur här? Hur ska vi ta oss ur? We did it. We did it. We did it. Yeah. Helt random. Whoa.